Ni kanske undrar varför jag står här ute mitt i skogen. Det är nämligen så att jag letar efter årets grana till Lammtorget och Stortorget. Häng med! Oj, oj, oj! Vilket exemplar! Man blir ju helt salig. Tät och fin. Gröna och fina barr. Fint grenverk. Men det här kan nog bli en vinnande gran. Vad fan? Barkborrar.